vet vad som också är en bra idé? Nej. Det är att du var med och tävlade i vår önskeleveranstävling, för du har vunnit Staffan Olsson! Jag blev lite chockad här då. Nu kör vi. Vi vet vad vi gör, vi multitaskar. Ja, jag känner det. Det blev lite annorlunda. Bring Jannis och Staffan Olsson. Bring Jannis, han jobbar ju på budfirma, så han budar hem Staffan Olsson till dig. Tack snälla. Ja, stort grattis. Ha det så himla bra i det. Tack, ha det bra. Hej. Och nu har vi kört fyra paket till fyra glada vinnare. Så nu ska vi köra den sista. Ja, det är ett riktigt schysst paket. Det är fyra VIP-biljetter till våran EM-kvalmatch mot Lettland den 30 oktober i Nyköping. I Nyköping är en fin och ny arena. Jättebra, men då hoppas vi på att hon ska bli glad. Ja, det satsar vi på. Ja, du hittar va? Jag hittar. Det känns bra. Hej. Hej. Jag heter Jannis och jag har kommit med bringleverans. Hej Jannis. Det är du som Irene. Det är jag som Irene. Hej. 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 Så jag till med en till paket. Den kommer här. Ja, men det är ju strålande. Grattis. Det är fyra biljetter och med VIP-tillbehör. Ja, men wow. Stort grattis. Tack snälla. Det var så lite så. Tack. Åh, oh, vad trevligt. Super. Grattis. Tack. Ja. Det är Staffan kom på någonting. Ja, jag kan definitivt bidra med den här till en av. Den tar vi. Den bjuder jag gärna på att du kan ha där. Så att den, lite gym på den. Det ser jättefin ut. Då blir det lite uppmärksammat i VIP-rummet också tror jag. Kul. Då syns vi på torsdagen den 30 i Nyköping. Det gör vi. Ja. Jättekul. Tack snälla. Ja. Och lycka till matchen. Ja, tack. Tack.